Det första jag gör när jag vaknar är att kolla på min mobil. Och då kollar jag också på min handy för att se hur dagen kommer att se ut. Olika dagar i veckan har ju olika händelser och jag kan ha svårt att hålla reda på det. Varje morgon har jag mina rutiner med kaffe, medicin och tidning. Att Memo Planner påminner mig om det varje dag på samma tid, det gör att jag kan slappna av. Tiden kan verkligen flyga iväg på morgonen. Jag sätter på en timer så jag vet när jag behöver vara klar i badrummet. När man är trött så är det extra lätt att glömma. Emma och Eva kommer över på födelsedagsfika idag. Då ska jag gå och köpa lite gott fikabröd. Som mamma till Emma känns det skönt att jag kan skriva in saker på hennes handy utan att jag behöver ringa till henne. Det ger mig också en översikt över hur hennes dag ser ut. Saker blir lättare att planera. Jag vill helst klara mig själv. Jag tycker det är ganska jobbigt när mina föräldrar måste påminna mig om saker eller om jag har glömt något. Jag skriver alltid en lista med vad jag ska med mig till skolan. Några gånger har jag till exempel glömt busskortet och då kommer jag för sent. Men när jag kan läsa av listan så får jag med mig allting. I affären är det många saker som kan distrahera. Det är lättast att skriva en inköpslista hemma i lugn och ro innan jag går till affären. Då känner jag mig tryggare och glömmer inte vad jag ska handla. Här har vi kanelbullarna. Jag skriver alltid ner påminnelser i min handy, till exempel om vi har läxa. Om jag glömmer vad jag ska plugga så är det omöjligt att få bra på provet. Men jag kan ha svårt att hålla koll på tiden. När jag snackar med mina kompisar så kan tiden gå så fort. Och jag kan glömma vad jag ska göra. Just det! Jag ska gå till morfar efter skolan. Mamma la ju in det i min handy. Det är så skönt när Emma kan hålla koll på tiden själv. Innan hon fick en handy, då skrev jag lappar. Men det funkade inte så bra. Jag fick ofta ringa och påminna henne. Hon tyckte att det var jobbigt och tyckte ofta att jag var tjatig. Tack vare hjälpmedlen från Abilia så kan alla hjälpas åt och både pappa och Emma blir mer självständiga. Jag tror att deras självförtroende har blivit mycket bättre sedan de fick sin handy och memo planner. Nu klarar de sig bättre själva.